Jag har drabbats av det där traumastressen som man får när man lever i ett samhälle som jobbar emot en konstant, när man vaknar varenda morgon och fattar att fuck, om jag tittar åt ett annat håll en gång så tar de mitt hem ifrån mig. Och den känslan har jag i min kropp nu ganska ofta, så att jag kommer på mig själv stå där vid bäcken och titta ner och tänka, är det där vägen till en annan värld? Blir det lugnt då? Och det skrämmer mig att jag har även ärvt det traumat. Och det ska inte bli så. Och det får inte bli så. För jag har också ett barn. Och jag har också hopp. Men jag känner traumat. Hur det nosar mig i nacken. Och det här är till dem som inte hann se att jag också kan vända och bli bättre. Räknat svär i luften blir kvar. Ska jag kunna läka här? Om vi stannar kunde flera av oss hamna under jord. När marken faller samman dag ett och vi skriver om historien. Upprepar sig, går i samma gamla spår igen. Skottet tog en bror igen och kniven tog ett syfte. Hur ska jag våga tro igen? Tusen tårar blir till rinnande vatten. När bäckarna skriver sluter namn ut i natten. Men jag ska döpa varje stjärna efter dem som offrar sitt liv för debatterna. Dina ögon är torra nu för gråten har tagit slöjd. Men det är samma överallt. Ett barn till ligger 2 meter under mark. Vi måste bli. Genom kläderna reningshuvud är ett högt priskort. Ska alla hamna längst upp på botten av ett korthus. De säger att det går för fort nu. Våra barn växer upp mitt i kaoset. Varje berätt är den som står i vägen. Fakta blev till sagor och sanning blev till sägen. Men vi ska ta tillbaka allt. För svaret blev till guld. Orten ett världsjärn. Vi måste Katarina, Jonas, Anne, Ailo, Carolina, Sakis, Faisa, Masla, Isi, Deja, Shifat, Ayman, Robin, Alla. Den är för I'm not afraid to die.
oj, oj.